I torsdagens avsnitt av Marco och Irma hälsar artisten på sin bror i norra Sverige. Markoolio berättar att han och brodern inte ses så ofta, med tanke på att de bor på olika platser i landet. Vi har en bra relation. Jag var ganska hemsk som storebror hemma, höll på med massa hyss och grejer. Vi delade rum jag och Mikko. Jag väckte honom mitt i natten, han var liten och hade kalsonger på sig. Så sa jag, det brinner Mikko, springer ut till trappen, öppnar dörren, ställer ut honom i trappen och stänger dörren. Så får man inte göra, han var ju jätteledsen stackaren. Men jag har också bett min bror om ursäkt för de grejerna jag gjorde, säger Marco i programmet. Artisten berättar att både hans lillebror och lilla syster finns i en särskild plats i hans hjärta. Min bror och även min syster betyder mycket för mig. Jag har ju vuxit upp för dem, sen har vi ju tjafsat och bråkat som alla syskon gör. Men för mig är det min familj som jag har vuxit upp med, det är vi fyra så alla de betyder väldigt mycket för mig, säger Marco i programmet. Eftersom Markoolio är lite äldre än sina syskon, tog han stort ansvar för dem under uppväxtåren. Särskilt under de svåra åren då det kunde vara stökigt hemma, vilket både han och mamma Irma tidigare berättat öppenhjärtigt om. Jag var extremt beskyddande mot mina syskon. Det är ju ganska stor åldersskillnad mellan oss. Så om det väl brakade loss hemma en helg så försökte jag absolut få mina syskon bakom mig och ifrån vad som skedde så de inte skulle se så mycket och så där, säger han.